Så där, då har vi fått våran Whirlpool-ugn installerad. Nu ska vi prova den för första gången, tänkte vi. Har gjort en grönsaksgratäng och tittar då i instruktionsboken. Och enligt den så ska det ju gå att använda en sån här specialfunktion. Ska vi se här. Vegetarisk gratäng. Den symbolen nivå 3. Eller det där fals 3. Att man ska sätta den på fals 3 i ugnen. Nivå 3. 10-25 minuter. Så då gör vi väl det. Några detaljer så här direkt bara. Så här. Ett bra stöd här. Så att den inte tippar ut från gallret. Vad smart. Och sen det här är ju helt fantastiskt. Självstängande, mjukstängande lucka. Då till själva ugnen då. Då ska vi se, sätter igång den. Nej, inte där var det. Där är det. Och då ska vi välja... Nu ska vi se, trycker man på den direkt... Nej, just det. Nu ska vi se här. Jag har övat det här en gång, men så lätt var det inte. Vi börjar om. Så. Och då var det en sån här specialfunktion. Så då betyder det att det är specialfunktionen. Och sen finns den där som vi vill ha där då. Den skulle vi ha. Och här kan vi välja den här nivån som vi pratade om. Och vi skulle ju ha 3. Jag tror det blir bra med ungefär en kvart. Så. Redo att köra det programmet. Kör vi. Så, då var det klart. Men... allt annat är inte riktigt klart än, så att, jag tänkte passa på att utnyttja den här Keep Warm-funktionen som jag har läst mig till ska finnas, och den finns också under specialfunktioner. Så vi kör special igen. Nu ska vi se, så. Där har vi symbolen för Keep Warm. Väljer den. Och ingen speciell tid på den, utan tills det andra är klart. Så. Kommer jag kunna se här hur länge den har stått på Keep Warm-funktionen. Kör vi vidare lite till. Så. Har den stått på eftervärme i 10 minuter. Då var det dags att äta. Ska vi se hur det ser ut. Det ser jämnt och fint ut i alla fall. Lagom yta. Tycker jag. Ser bra ut. Ser ut som att funktionen passade till ändamålet. Så... det blir nog gott.